Hej och välkomna till min koloniträdgård. Lovisa täppa igen. Februari är slut, snart är det vår. Men för 20 dagar sedan var det väldigt mycket snö. Sen har det gått från att det har varit minus 20 grader till flera plusgrader. Och lite regn på det, så nu har ju snön äntligen smält bort. Men min täppa, den är väldigt blöt fortfarande och lerig, eftersom alla maskarna har pluppat upp liksom små såna här jordhögar. Så jag väntar nog med att det har torkat upp lite till innan jag börjar gå omkring på den. Det ska bli sol nästa vecka sägs det, så att efter det då ska jag ta och beskära äppelträden. Som ni ser så är det ganska skräpigt. Och min Ghislaine de Féligon som var så grön länge, den har nu kylan tagit tag i. Alltså 20 minusgrader hade vi som kallaste natt. Och jag var och är jätteorolig för hur det ska ha gått med alla de här barrotade rosorna, ostinrosorna som jag har planterat. Här till exempel ser vi 3 stycken. Jag minns inte sorten, det har jag skrivit upp någonstans. Och de ser ut att klara sig. De där är lite bruna på toppen. Men jag planterar dem väldigt djupt. Och det är jag glad för. Här är lite snö kvar. Så vi får se hur perennerna har klarat sig. Men det borde gå bra. Den här rosen, klätterrosen som jag satte i fjol. Jag satte ju allting i fjol för då var ju lotten ny. Den heter Gerbe Rose. Och den tycks ha klarat sig, peppar peppar. Vi får se nu när vårsolen kommer ifall den torkar. Och så tittar jag lite nogrann så där i backen så ser jag att det kommer upp små lökar. Minns inte heller vad jag har planterat där, men det lär väl visa sig det också. Och som ni ser så är det ganska tråkigt. Gråväder. Grön, lerig gräsmatta. Men samtidigt så ser man ju strukturen väldigt bra. Och jag tycker nog att det har blivit fint. Där har vi alla krokusarna som är på väg upp. Och ännu mera skräpiga perennrabatter. Och där ser vi rosor längre bort också. Jag har ju planterat som sagt väldigt många ostinrosor. Men man blir glad åt krokusarna. Och äppelträdet där nere, ja det är det som jag ska beskära då. Det har jag sagt flera gånger nu. Men bara det blir lite torrare i backen så ska jag göra det. Och i den där runden funderar jag på att stoppa ner luktärtor direkt ner i jorden. För det har jag sett att man kan göra faktiskt. De ligger där och väntar tills jorden är tillräckligt varm för att börja gro. Det blir väl spännande att testa. Och så går vi runt stugan, där i baksidan. Det är söderläge på det. Och det har väl inte hänt så mycket. Det har jag ju satt vintergäck. Men de har jag inte sett tillstymmelse av ännu. Det är bara de där engelska bluebells som har kommit upp. Sen har jag sett att syrenhäcken börjar grönska. Eller det gör den inte alls det. Den har knoppar, gröna knoppar. Och där är mitt stackars lilla jordgubbsland. Som var så fin i början när jag satte det. Och sen så på sommaren så dog jättemånga plantor. Jag vet inte varför. Så vi får se hur det blir nu till våren. Om det kommer igen eller om jag måste gräva upp och göra om allting. Syrenhäcken, det är lite suddigt som ni märker, men visst ser man att det är gröna knoppar ändå. Och i den där hörnan, där har jag planterat eller satt snödroppar. Och min erfarenhet av snödroppar när man köper färdiga lökar eller sådana torra lökar, det är att det gror väldigt dåligt. Men däremot julrosorna som jag satte i höstas så tänkte jag, går det eller går det inte? Titta här under.
Ser ni, det är ju blomknoppar. Min vita julros. Den kommer att blomma snart. Och så har vi den röda julrosen här. Hur är det med den då? Finns det några knoppar? Jo, visst är det, gör det det. Visst är det knoppar där under. Som gömmer sig under löven. Jag låter löven ligga kvar så länge för att det kommer att bli frostnätter framöver. Så att det skyddar ju lite. Så det kliar i fingrarna måste jag säga att räfsa och göra fint. Men det är ju egentligen ingen brådska. Jag hinner ju. Och trädgården måste få torka upp först. Så det var det hela för den här gången. Nästa gång vi ses, ja, då är det mars. Fantastisk mars, första vårmånaden. Och har ni hört hur fåglarna kvittrar nu? Hela tiden kvittrar de. Värst är talgoxen. Titt ut, säger den.